Lista folkhögskolas gymnastiksal. Och jag har precis packat ur bilen, så det är fullt här inne. Och vi förbereder oss för gångpudjan. Jag är den enda som är här än, men de andra kommer snart. Så här ser det ut här inne. Här står våran gatupratare, lite lykter och inredning och tyger och budda och fika och budda och säng och goodiebags. Massor med goodiebags. Kläder. Ullfilt. Den första gången. Och här är gymnastiksalen som vi ska vara i. Det är ju en väldigt charmig gymnastiksal det här. Lite äldre variant på gymnastiksal. Och vi kommer att fixa till den så den blir supermysig. Så ja, klockan är lite efter 6. Deltagarna kommer 8:30 och snart kommer de andra gångspelarna. Och det ska bli så jädra kul det här och fylla hela det här härliga rummet med vibrationer för alla de här fantastiska människorna som åker. Vi har ju en kvinna som bilar ner från Jokkmokk bland annat. Jag menar, de kommer från hela Sveriges hörn. Men nu ska jag klä av mig och fixa. Nu blir du filmad, Jessica. Du kan få berätta vad du gör. Nu förbereder vi lite goodiebags till besökarna. Och det är ganska många, skulle jag vilja säga. Det är många. Det är jättemånga. Tada! Wow! Hur är den här? Thank you.
det en alldeles underbar och härlig och magisk natt. Jag har inte sovit hela natten. Jag har vaknat då och då. Suttit och mediterat. Det har känts som en härlig, kraftfull resa ut i, jag vet inte vad. Jättehärlig. Fantastiskt. Det rekommenderar jag till alla att gå på en gångpodja. Ja, verkligen. Det här har varit så läkande på alla plan. Och att vakna med den här känslan i kroppen är, det har varit fantastiskt. Ja. Och du fick en hel sovnatt. Fick en hel sovnatt. Vaknat utvilad för första gången på 8 år kan man säga. Ja, underbart. Och stort tack till Frida och alla som har varit inblandade här. Det har varit en välsignelse att få göra det här denna morgon. Fantastiskt. Hej. Det var en helt fantastisk magisk natt. Jag har inte sovit någonting känns det som, men ändå känner jag mig stärkt, glad, lycklig, som att någonting på cellnivå har förändrats. Jag känner mig tacksam att ha fått med om denna upplevelse i den här vackra miljön och med alla de här människorna. Och jag tackar dig för att du är med och anordnar. Det känns magiskt. Jag heter Anna-Karin Isaksson och jag kommer testa det här igen. Jättefint. Tack. Hej, hej. Tack för en spännande natt. Det var en ny upplevelse. Ja. Hej då. Ja, men jag vill dyka in här och tacka så mycket för en jättefin natt. Så jag gör så här. Ja, det var jättefint. Så tack så mycket. Jag fick resa till många platser och en jätteskön återhämtning. Och vibrationerna är magiska. Hjärtligt mycket tack. Tusen tack.